Repetition, UUA grundutbildning, del 2. Välkommen till del 2 av sammanfattningen för grundkursen universell utformning av arbetsplatser. Jag heter Lena Lehmann. Det handlar ju mycket om hur vi människor varierar. Om vi tittar på vår omgivning, om vi tittar på våra kompisar, våra arbetsplatser, så ser vi att vi varierar väldigt mycket. Fundera på hur din omgivning varierar och hur du själv varierar i form i storlek, i handstorlek när du ska greppa saker, i syn, i längd, i om du är introvert eller om du är extrovert, om du hur du gillar att läsa och ta in information. Vi har en väldigt stor variation och det är det vi behöver lära oss på våra arbetsplatser. På den här bilden ser du 7 principer för universell utformning. Och det kommer ifrån Lunds tekniska högskola, CERTEC. Och här är 7 principer uppskrivna som visar hur en produkt, ett samhälle, en arbetsplats ska vara utformad så att den passar så många som möjligt. Till exempel att användning ska vara likvärdig oberoende funktion. Att flexibel användning så att vi kan variera oss. Att det ska vara enkelt att uppfatta. Att vi ska ha en information som alla uppfattar. Att det ska finnas tolerans för misstag. Att det ska vara låg fysisk ansträngning. Och att det ska finnas storlek för utrymme och åtkomst. Så man ska kunna vända stolar och få tag i allting. I det universella arbetslivet så vill vi också lägga till att kultur och värderingar ska vara tillgängliga och utformade. Så att de passar olikheter. Och att det ska finnas motivation, glädje och livskvalitet på en arbetsplats. Om vi nu tittar på den här ringen som vi visade i del 1, på alla våra ringar och på den här ballongen. Där vi har de olika delarna i arbetslivet som tillsammans vävs ihop i en helhet. För att vi ska undvika stuprör och digitaliseringen som man går som en röd linje. Och när vi menar stuprör så vet vi att många organisationer, det kan vara så att man bygger ett hus. Men man har egentligen inte, och man har, huset innebär att man har en ny arbetsform. Men man har inte kanske planterat det i organisationen ordentligt. Så när människorna kommer in i huset så har man faktiskt inte jobbat med hur det ska gå till att jobba där. Eller att man rekryterar utifrån ett speciellt princip och man kanske jobbar med rekrytering som är väldigt inkluderande. Och sen kommer man till en arbetsplats som inte är inkluderad. Då hänger det liksom inte ihop. Och det är det här vi vill åstadkomma. Sammanfoga alla delarna till en helhet. Så vi tänkte att jag skulle dyka ner i de här olika delarna och vi börjar med när vi ska anställa folk. När vi ska hitta folk till våra organisationer, rekrytera. Då är det viktigt att vi går efter en strukturerad form. Så att det är så att alla får samma process vid en rekrytering. Så att det är inte så att nu anställer jag en kompis som var släkt med mig eller en granne som verkar bra eller någon annan som någon hade haft på ett annat arbete som jag kände till, utan att vi har en struktur så att vi vet att det verkligen är den personen som har rätt kompetens för det som ska utföras. Och vi behöver då ha en standardiserad rekryteringsprocess och vi behöver ha UA-perspektivet, vilket innebär att vi ska ha det normkritiska förhållningssättet. Det finns mycket olika studier som visar att man påverkas i rekryteringsprocessen om hur språket är, och om man är man eller kvinna, om man har ett namn som inte är svensklingande till exempel. Och allt det här vill vi i UA-sammanhang undvika genom att ha normkritiska förhållningssättet. Att medvetengöra vilka sociala normer som kan leda till exkludering i rekryteringsprocessen. Därför så förordar vi alltid den kompetensbaserade rekryteringen. Där vi identifierar den kritiska kompetensen. Då måste vi vara väldigt noga med att göra en behovsanalys och kravprofil. Vad är det egentligen vi behöver för kompetens? Är det så att social kompetens är viktigt, även om det väldigt ofta står i en ansöknings- eller i en annons? Fast det kanske inte alls krävs för det jobbet jag ska ha. Det är till och med så att det står att man ska ha körkort, fast det kanske inte ens ska köras. Så det här är någonting som vi tycker är viktigt inom UUA. Och vad är det då för tankefel som vi vill varna för och flagga för när vi rekryterar? Ja, men utseende är en ganska viktigt. Våra norm säger att människor som ser ut på ett speciellt sätt har de och de egenskaperna.
det är väldigt bra att vi kanske avidentifierar ansökningar så mycket, så långt det går, så att vi inte blir påverkade av det vi ser. Stereotyper. Vi kan tycka att en person som är på det här viset kan också, är det någon som har ett fast handslag, så kanske de också är bra på det här och det här. Då kommer vi in på det som står längre ner, halo-effekten. Att vi tillskriver människor massa egenskaper som de kanske inte har, men vi tror att det hänger ihop med en viss typ. Det kan också vara så inom vissa arbeten, just när det gäller stereotyper, att vi liksom, på det här jobbet så ser alla ut på det här sättet. På det här jobbet så har man inte de här attributen. Och då kan det bli ganska svårt, om man blir påverkad av det, att faktiskt hitta rätt kompetens. Halo-effekten pratade vi om. Vi tillskriver egenskaper till människor som de kanske inte har. Det är också det här med likhetseffekter. Jag tycker vi är ganska lika, du och jag, så därför så tror jag du skulle vara jättebra här, eftersom vi tycker ungefär samma. Och bekräftelsefelet. Jag har valt en kandidat och då vill jag gärna ge den här människan ännu mera egenskaper som verkligen stärker att jag ska ta den här kandidaten. Och precis tvärtom. Jag har valt bort den här kandidaten och då är det massa saker som kanske bekräftar att jag har gjort ett rätt val. Det här vill vi undvika. Sen har vi då anställt en person som kommer in i vår verksamhet. Och då handlar det om de sociala faktorerna. Kanske det absolut svåraste, det här mellanmänskliga. Hur är vi mot varandra? Vad är det för någonting som råder? Och då har vi några saker som är hörnstenar i den sociala arbetsmiljön. Det är dels hur vi kommunicerar. Det är vilka kulturer som råder. Det är våra attityder. Hur är vi mot varandra? Vilka maktstrukturer råder? Har vi maktstrukturer som faktiskt exkluderar medarbetare? Och det där kan vara små subtila signaler. Det behöver inte vara cheferna, det kan finnas väldigt mycket maktstrukturer som inte alls har med ledarskap att göra. Samverkan, hur jobbar vi tillsammans? Hur mycket kommer vi till tals? Hur mycket skapar vi arbetsmiljön tillsammans? Vilka värdegrunder är det som gäller? Och någonting som är jätteviktigt att vaka över, det är jargong. Det är jättehärligt med humor på arbetsplatser, men jargonger är någonting som ofta exkluderar. Och vilka sociala faktorer får människor att må bra på jobbet? Men det är mycket av det här med kommunikationen och tydligheten. Vilka strukturer det finns, vilken trygghet det finns. Kan jag vara mig själv? Vågar jag vara mig själv? Kan jag blomstra ut i den jag är? Eller kommer jag alltid bli ett attribut? Kan jag känna delaktighet? Får jag det sociala stödet? Och är det ett bra samspel? Är vi rättvisa? Rättvis, att uppleva sig rättvist behandlad är en väldigt viktig hälsofaktor. Och det är ju intressant, för att om alla behandlas likadant, då behandlar vi inte folk rättvist. Vi har ju någon sån här gammal idé ibland att du ska behandla folk som du själv vill bli behandlad. Men då utgår ju du från att alla är precis som du. Snarare så kan vi fundera på om vi ska behandla människor som de vill bli behandlade. Humor har vi pratat om, att bli lyssnad på, att det ska finnas en gemenskap och att vi behöver en feedbackkultur där vi ger varandra feedback. Och framförallt på uppgiften. Och sen att vi hinner reflektera och återhämta oss. Det här är några sociala faktorer som skapar friska arbetsplatser. Om vi då tänker att vi har varit, så här har vi det med varandra. Och det kan ju vara ett resultat av eldsjälar som har en väldigt god känsla och bryr sig om varandra. Och det finns en kultur som råder. Men det kanske inte är så att vi har bestämt oss för att det är så här det ska vara. Det kan också vara så att vi har i organisationen och företaget bestämt oss väldigt väl för hur saker och ting ska vara. Och sen så följer vi inte det. Så den sociala, den organisatoriska miljön är tätt sammankopplade. Och där har vi också en föreskrift som hanterar båda de här miljöerna tillsammans. I UUA så vill vi då att organisationen ska få de här sociala faktorerna ordentligt standardiserade. Och att det finns rutiner och principer och policies som verkligen hanterar det här och som kommuniceras ordentligt så att alla lever dem och att de är levande. Och då kan vi tänka oss att det finns ganska många organisationer idag där man har en kultur som råder och så försöker man hitta människor som ska stämma in i den kulturen. Hos oss är det så här. Vi skulle vilja vända på steken och tänka att vi har massa människor. Hur kan kulturen möta dem?
Så att det inte är så att människan hela tiden får kämpa, hur ska jag passa in här, hur ska jag kunna blomstra här, hur ska jag kunna använda min fulla kapacitet. Det innebär ju naturligtvis inte att organisationen måste liksom forma sig efter varje människa, men att organisationen är lyhörd på människornas förmåga och egenskaper och kapacitet. Det är en UA-organisation. Och om vi då tittar på det som kännetecknar den organisationen, så är det liksom att det finns en inkluderande kultur. Att det är en tillgänglig organisation, att allting är tillgängligt. Alla de här ringarna ska vara tillgängliga. Rekryteringsprocessen, den sociala arbetsmiljön, organisationen och ledningen. Ledningen, en ledare ska kunna leda olikheter. Vi behöver ha ett hus som är tillgängligt där vi jobbar, eller en miljö där vi jobbar. Och vi behöver ha en digitalisering som är tillgänglig. Då är vi en UA-organisation. Vi behöver kunna leda oss själva. Och vi behöver skapa förutsättningar för att våra medarbetare ska kunna leda sig själva. Vi behöver naturligtvis kunskap om de här normkritiska förhållningssätten och våra olikheter. Och vi behöver veta vart vi ska vända oss för att få den kunskapen. Vi behöver jobba med delaktighet och samverkan, där vi tillsammans skapar arbetsmiljö. Vi är varandras arbetsmiljö. Och vi behöver ett ledarskap som är väldigt coachande. Kanske mer ett projektledarskap, där man verkligen följer människors egen förmåga att leda sig själva. Och sen är ju kommunikationen väldigt viktig. Vi behöver kommunicera mycket mer än vad vi tror. Vi behöver ha många sätt att kommunicera på, så det passar alla olikheter. Och sen så behöver vi ha en psykologisk trygghet, någonting vi pratar ganska mycket om. Att människor känner att här kan jag få vara bra på att vara mig själv. Jag behöver inte fundera på och lägga energi på att jag ska passa in, utan jag kan vara mig själv. Då kan jag först klara av att blomstra. Och det finns ju organisationer idag som säger att vi lyckas, eller så lär vi oss. I den psykologiska tryggheten så kan man också få misslyckas och se det som en tillgång att våga göra det. Den kompetensbaserade rekryteringen har vi redan pratat om. Så detta blir tillsammans den UA-organisation. Och när man läser den här bilden så tänker man, vem vill inte jobba ens på en sån arbetsplats? Så vill vi ha det allihopa. Om vi kommer till det här med digitala världen, så vet vi att den digitala världen flyter ut jättemycket. Och den påverkar alla våra delar i de här ballongerna, i den här ballongen, alla de här ringarna jättemycket. Vi kan rekrytera med digitala verktyg. Vi kan skapa jättemycket tillgänglighet med digitalisering. Tänk på alla våra hjälpmedel, våra kommunikationsvägar och så vidare. Vilket skapar tillgänglighet, att man kan jobba på olika ställen till exempel. Och vi behöver också skapa ett fysiskt hus där det finns mycket digitalisering. Och det gäller att förstå att digitaliseringen verkligen ska vara tillgänglig. Där behöver vi jobba mycket när vi är en UA-organisation och fundera på, hur handlar vi upp den digitala världen? Är den tillgänglig? Tittar vi på vilka användargränssnitt som gäller? Gör vi riskbedömningar i samband med digitalisering, införande av nya system och så vidare? Och hur följer vi upp avvikelser kring det här, så att det verkligen fungerar? Och vi ser ju vad som händer här. Det finns många digitala synspråk som det står här. Vi har språkappar som kan hjälpa oss jättemycket i organisationer. Vi har tidshjälpmedel och vi har mycket möten på distans som vi verkligen har känt av. Den digitala världen är en stor del av det här. Och när vi nu sen kommer till när allt är på plats, då ska vi ha ett ställe att jobba på. Den fysiska utformningen. Och tillgängligheten i den är ju det som vi kanske har kommit längst i. Men även om vi använder varenda byggnorm som finns för att bygga hus och arbetsplatser, så vet vi idag att vi inte alltid blir universella. Så vi behöver verkligen tänka till och använda den kompetens som vi behöver för att skapa ett fysisk utformning av en universell arbetsplats. Och att vi tänker på att det är människan som ska jobba där, som med sitt ledarskap, med sin medarbetarskap och med sin kultur blir den centrala delen. Så behövs det en virtuell plats, tekniken som ska fungera för alla. Och sen så behöver vi den fysiska platsen, så att den fysiska utformningen alltid utgår ifrån människan och vad det är som ska genomföras. Så, med de här orden så skulle jag vilja att du funderar själv på, vem är det som
inte jobbar här idag? Och varför? Finns det så att vi har en arbetsplats som i de här olika delarna är utformad på ett sätt så att vi inte kan inkludera alla som skulle kunna jobba hos oss och ha den kompetensen som vi behöver, men de inte finns hos oss? Det ser ut så. Det är väldigt ofta att vi kanske inte ens tänker på det själva. Att här finns en trappa som inte alla kan komma upp för. Det kanske beror på att de flesta som jobbar där aldrig har behövt fundera på hur man kommer upp för den trappan. Eller här har vi en informationssystem som inte är så tillgängligt. Det kanske vi inte heller har funderat på, för att vi har inte människor i vår organisation som har det behovet. Och därför så är det någonting att tänka på nu här. Vem jobbar inte här idag och varför? Och jag tycker du ska fundera också på hur det ser ut på din arbetsplats utifrån de här olika delarna. Utformningen, den fysiska, den sociala arbetsmiljön, organisation och ledning, rekrytering och kompetensförsörjning och digitaliseringen som skapar våra fantastiska UA-ringar och helheten i arbetsplatsen. Så fundera på hur ska det vara i framtiden hos dig. Läs mer om universell utformning av arbetsplatser på www.uua.se. Projektet Lärandeforum UUA finansieras av Europeiska unionen, Europeiska socialfonden.